I januari kostade de här tre varorna, smör, kaffe, fryst kyckling, ungefär 189 kronor tillsammans. Idag har jag fått betala. Vad tror ni att det här kostar idag? 56. 59. 58 kronor. Jag tror att det är ganska nära. Jag säger 59. 50 kronor. 50, nej. 10. Ja, men jag tänkte 53. 45. 38. Det kostar idag 65 kronor. Va? 65 kronor. Man ska inte äta smör, jag tror det. Oh, 65. Vad, så pass mycket? Tyckte jag tog in, alltså 45. I januari kostade det 47 kronor. Ja, okay. Men idag 65. Vad kostar det här kaffepaketet? 55 kronor. 45. 62,90. Ja, men 59,90 det också, tror jag. 2 för typ 99 nu för tiden. 2 för 79 när man är bonuskund. Just det, för ni jobbar i kassan på en matbutik. Korrekt. 65. 72 då. 35 kronor. Priset står inte på. 25. 74 kanske. Faktiskt 65 kronor idag, ungefär. Yes. Det var mycket. Shit. Som stor kaffedrickare är det inte bra. Fryst kyckling, 1 kilo. Vad kostar det? 110. 139. 48. 115. Jag kan säga en ledtråd. Det kostar 95 kronor i januari. Okej. Okay. 95 i januari. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Jag vill säga 99, men det känns som att det här är dyrare. 129. 101, 102, 103, 104, 105. 105 tror jag. 139. 120. 130 typ, så nära. 130. Ja, det är mycket. Vad tycker du om det då? Det är jättemycket faktiskt. Alltså, om de höjer på priset på maten och sånt. Men ska höja också på lön. Så det finns till exempel en balansering. När man har familj och handlar för 4 så det är några hundralappar dyrare varje vecka. När vi sitter i kassan, då är det väl kunder som påpekar. När man börjar titta på priserna och se vad varorna faktiskt kostar, då blir man chockad hur mycket det har gått upp. I januari kostade de här tre varorna 189 kronor tillsammans. Idag har jag fått betala 260 kronor för de här tre varorna.